anekdot. Jag är ingen talare, men det var jag och påven. Vi spelade golf i München. Det var många år sedan nu, jag minns inte riktigt. Men det var ganska festligt, för att vi har ju samma handikapp, jag och påven. Och det är en väldigt trevlig kille förresten. Jag känner honom sedan många år. Jag har anor bakåt. Vi var inne och köpte samma resväska en gång, och så stötte vi på varandra, och så sa vi, ja, det blev fel, och han saknade fem riksdaler, och jag kunde då vara bussig och låna ut de här riksdalerna till påven då. På den vägen var det, och vi bytte telefonnummer och visade kort och visitkort och sådär. Det var väldigt trevligt. Men det jag vill komma till är att nu är vi samlade allihopa här idag, utan några stycken Ambro och flera andra som inte är här ikväll. Och vem är det som inte är med här ikväll? Torvald. Ja, men de andra är inte här i kväll, Seb Ehrenbrand. Precis, tack. Påven gick också Seb Ehrenbrand. Men det jag vill komma till är att det är väldigt kul att oftast äta smörgås på ofta när man är hungrig. För jag och påven, skål på er!